känner du av uppvisningen här? Vi kör lite uppvisning nu. Ja, det kan inte filma. Nu var han ju görad. Va? Det går åt den jämna där uppifrån. När jag var hemma då. Kan du inte åka lite då, Bibi? Ja, Christian kan. Var har du fått dem ifrån? Det stod varsågoda och ta. Ja, kanske inte det. Hela bunten. Fan. Jag får bara om du vill. Sakta mer eller? Men jag akta på dig kanske. Akta på dig kanske. Jävlar vilken liten... En värme är det. Mm. Jag har varit här. Jag har varit varmt här hela tiden. Kollar vi på Adam, Peter? Ja, kom igen. Klara. Det hade jag aldrig vågat. Vågar du det, Johannes? Shit. Ja. Vågar du det, Johannes? Jo, får jag se då? Du vågar inte använda här. Du är väl skitduktig på att skejta? Jag har aldrig Jo, det har du va? Va?